Yeah.
Thank you.
Simon Bergqvist, det blev förlust i sista matchen för säsongen. Efter straffar mot Elo Diesel, vad säger du om finalen? Ja, det var en tuff och jämn match och rolig att spela. Men vi nådde inte ända fram i straffläggningen där. Det var små marginaler. Just det, vad säger du annars om matchen? Ni låg under med 5-4 med i sista spelminuten. Vad händer då? Ja, jag vet inte, vi är ganska vana att hämta igen underlägen här i slutspelet. Så att vi är ganska enkelt att komma igen där. Just det. Annars då, vad säger du om annars matchen? Tight och jämnt säger du? Ja, det var två bra lag så det var en tuff och jämn match. Roligt att spela. Vad är det som avgör det idag? Jag vet inte, små marginaler. Stolpe igen kanske. Vad känner du annars om säsongen nu som har ju just är slut? Det har en bra säsong och alla matcher, vinst i alla matcher förutom sista så att grabbarna jobbar riktigt hårt. Du bytte ju lag från Elo Diesel till Gibb Tiger. Hur känns det valet nu? Det känns väl som ett bra val ändå. Jag hamnade ett bra lag men tyvärr nådde vi inte ända fram. Okej. Vad är det annars? Hur ser du annars på slutspelet här som ni har? Betydligt tajtare känns det som överlag. Ja, vi har inte riktigt kommit upp i våran nivå i slutspelet och så har vi saknat några viktiga spelare också. Okej. Vad säger du om din match då? Två mål vart det var eller vad blev det? Ja, det blev något sånt. Nej, det gick väl tyfsat. Men hela laget jobbar bra. Okej, tack så bra. Tack.